Välkomna tillbaka till en ny vlogg. Idag så ska jag åka till stallet morgonen istället för på eftermiddagen som jag brukar och det är för att jag vill hinna rida ut innan det blir mörkt. Nu så är det lite svårare att hinna rida ut på vardagarna och tyvärr kan det ju ibland vara ganska dåligt väder på helgen så att vill man inte rida ut i spöregn så kanske man får offra en morgon ibland. Så jag åkte till stallet och och, ja, de hade inte hunnit gå ut så att jag passade på att rida innan. Eh, ja, helt enkelt innan jag mockade och alltihopa. Så jag tog henne direkt från boxen och började göra henne. Och Den här eh, K9 live in conditioner sprayen är ny. Jag tycker att den är väldigt, väldigt bra. Den luktar sjukt gott. Så är ni ute efter en eh, ny livinspray så kan jag rekommendera den. den. är liksom, jag vet inte riktigt skillnaden mellan en livinspray och en vanlig spray om jag ska vara ärlig. Men den lämnar en väldigt mjuk och härlig svans. Så det är nice. Och jag har även använt den i manen och jag tycker det funkar ganska bra. Sen så ryktade jag och jag tycker att det är rätt så viktigt att göra det. Speciellt om man har tid att verkligen rykta ordentligt. Och nu är hon ju klippt så att det är väldigt nice och ryckta. för hon är ju ren och fin och man får ju liksom bort allt stöv. Liksom. Sen så igår så klippte jag hennes man lite grann så att idag så passade jag på att liksom, eh, ta lite av det som jag har missat dagen innan. Och eh, sen så tog jag på benskydd och eh, ett tag så red jag utan bakskydd. Eh, jag vet inte riktigt varför. Jag kände så här att jag ville testa att inte ha bakskydd, men jag har insett att hon slår sig lite så att nu har jag gått tillbaka till att ha benskydd runt om. Och nu när det blivit kallare så har jag börjat använda mina långa chaps igen. Jag använder dem från typ oktober till april. Eh, jag tycker det är så skönt och eh, ja, värmer verkligen så mycket. Mina är från Svensk ridsport, det är det här märket Tibs och det är den lite billigare varianten. Eh, nästa variant är väl typ de från Palanti men de kostar typ 6000 och de här tror jag kostar 1500-2000 så det är ett sjukt bra pris jämfört med Palanti-chapsen eh, och jag tror att det här också är kalvskin så att det ska väl inte vara någon skillnad egentligen förutom märket om man säger så. Eh, sen hämtade jag eh, sadeln och eh, tränset och eh, började sadla och jag använder mitt schabrak från Horseline. och sen så har jag läntäcket från Ketaki. Jag är ju lite sugen på att byta till ett svart eh, Ketaki läntäcke. och jag vet inte riktigt varför. Jag är bara inne på svart just nu så vi får se om jag kanske säljer mitt Och köpa ett annat. Men det kan också vara för att mitt har blivit lite slitet så att jag liksom bara vill ha ett nytt. Men man ska inte köpa nya saker bara för att det är slitet. Eh, absolut inte. Men eh, sen tränsade jag och när jag rider ut så brukar jag ha ett vanligt eh, gummibett eh, från Beris. Tror jag det är från. Ja eh, så inget speciellt så. Hon är väldigt snäll att reda ut på så länge hon inte blir superen för någonting såklart. Det kan ju hända vilken är som helst. Men annars är hon väldigt, väldigt snäll. Så det är skönt. Och... Ja, var klar och hon var fortfarande ganska så hungrig. Hon ville gärna äta från påsarna. men så tur var så fanns det inget i dem. Stackars Elise. Ja, sen så red vi ut i alla fall. Det var ganska kallt men ändå väldigt härligt. Det var för en gångs skull inget regn. Så vi klarade oss från det och ja, det är ganska vackert med alla fina härliga färger. Och Vi tog en liten tur med skritt och trav och lite galopp. Det är lite stenigt på vissa ställen så vi får ta det lite försiktigt så man inte råkar få något... Ja, att de trampar sig eller sådär. När jag kom tillbaka från uteritten så tog jag softcare på min sadel. Jag har ju en Ekip en Expression. Och eh, när jag köpte den här sadeln så fick jag ju med en hel del produkter och eh, de använde jag ju då på min sadel naturligtvis. Och den softcare som ni såg eh, som jag använder nu den är eh, mjukgörande för lädret så den kan man använda varje dag man vill. Och jag använder den kanske varannan, var tredje dag eh, och liksom ser till att jag tar bort smuts och alltihopa som liksom kan fastna på sadeln. Och speciellt nu när det är lite sämre väder så känns det som att det fastnar stöv överallt av någon anledning. På sommaren är det damm och nu är det mer liksom stöv från hästens päls. Liksom. Så att jag är ganska noga med att ta bort det så att det inte ligger kvar på sadeln. Och jag har ju lagt ut en video på min Instagram och även på min TikTok om ni vill se vilka produkter jag använder och hur jag gör det på min sadel. För ibland så använder jag en annan produkt också men det kan ni kika in där om ni vill. Eh, och så här fin blev den och sen så gjorde jag även sadeljorden och mitt träns. Eh, sadeljorden och tränset putsar jag varje dag. Dock använde jag ju en sån här eh, vad heter det? Eh, rengöring bara från naff Som jag tycker är väldigt bra som inte lämnar liksom att läret blir kladdigt. Däremot så kan man inte undvika att det blir lödder men det har nog egentligen att göra med att svampen är lite blöt från början. Men jag, ja, jag har det som rutin att alltid eh, göra rent mitt träns och så har det den efter har ridit. Eh, och det går ju jättesnabbt. Eh, och jag vet att förr så var jag en sån som hatade att putsa. Men nu älskar jag det. Det är så konstigt hur man kan förändras. Eh, men jag tror att det är så här. Har man möjlighet att ha sina putsaker framme så att det är lätt att ta fram dem så är det mycket enklare. Så att, eh, Har man inget ställe att liksom hänga upp till träns och alltihopa på så är det såklart en större process eller jobbigare process att faktiskt göra rent laddet. Men ja, gör det till en rutin så lovar jag att efter några veckor så kommer ni bara säga gud varför tyckte jag att det här var jobbigt? För det är verkligen inte jobbigt, det tar ju liksom två, tre minuter. Jag försöker alltid att, eller jag försöker alltid, jag gör alltid så att jag torkar av det överbli, överblivna, säger man så? Eh, produkt som är på tennset och sadelgjorden så att inte det liksom ligger kvar och drar in sig i lädret. Och eh, ja, sen så knyter jag ihop det lite fint, eller snurrar ihop det. Och sen så hänger jag in allting i sadekammaren. Och eh, ja, det var väl egentligen det från den här videon. Eh, ni får jättegärna kommentera om det är någonting mer ni vill se eller om det är någonting ja, speciellt. Liksom. Jag försöker ju att lägga ut en video lite då och då. Det blir lite när jag har tid och ja, det, ibland så har jag mer tid, ibland har jag mindre tid. Och, ja, jag hoppas att ni gillar den här videon och glöm inte att prenumerera och ja, ha det fint.